För några, ett par år sedan så fick vår vd Erik Fichtelius på Utbildningsradion, han fick en fråga. Borde inte ni göra någonting för att uppväga det här hålet? Alltså att lärare och ledare inte får utbildning alla gånger i de här frågorna. Det ser så olika ut. Har man en rektor eller en chef som är väldigt pådrivande i de här frågorna så kanske man är spjutspets. Men har man inte det, ja, då ligger det väldigt mycket ansvar på en själv. Ja, då tänkte Erik så här, vad fasen, vi har jättemycket bra program. Det är vår kärnverksamhet. Om vi skulle lägga massor med pengar och engagera två forskare och göra en webbplats, en kunskapssajt som kan ge pedagoger och andra intresserade de här kunskaperna på ett hyfsat lättillgängligt sätt. Om vi skulle försöka jobba med det under ett års tid. Sagt och nästan gjort. Det var många på UR som funderade över de här frågorna. Och hur ska man få det här att bli lättillgängligt för lärare och ledare? Så då kopplade vi in för att få lite akademisk, vad ska man säga, status. Ja, jag är helt ärlig nu. Vi ville ha lite, ni vet, akademin touch på det hela. Så vi kopplade in två stycken professorer. Ulf P. Lundgren som är professor i pedagogik vid, säger rätt nu, Uppsala universitet. Och Staffan Selander som är professor i didaktik vid Stockholms universitet. Jag blandar alltid ihop det där. Så att de satte sig tillsammans med vår konceptutvecklare och några andra medarbetare och började jobba på en webbplats som har kommit att heta, inte helt lättat namnet, Didaktikens verktyg. Den har ju vi tillsammans med Folkbildningsrådet och Folkbildningsnätet nu försökt att tillgängliggöra för er som sitter här idag. Och Åsa Pettersson har försökt hjälpa mig bryta ner det här och gjort ett jättejobb. Ni kommer länkas in på UR:s hemsida när ni går in här på folkbildning.net och så trycker man på lärresurser. Hur kan man då arbeta med vår webbsida? Ja, det kräver en del jobb av er. För att ni ska få, vad ska man säga, för att ni ska få tillräckligt med inspiration och kunskap så tror jag att man ska avsätta kanske 3 timmar ungefär att gå igenom den här webbplatsen. Och nu är det kanske inte så att man alltid har de här 3 timmarna. Så att, om man har en chef eller så kanske man kan höra efter om ni kan få det i er tjänst att verkligen få in det här. För här har vi samlat olika digitala verktyg. Och vad menar jag med det? Jo, jag menar att vi har samlat exempel på hur man kan jobba digitalt. Alltså sådana saker som kan verka basic, som att bildgoogla lagligt. Att veta hur man använder sig av Creative Commons-licenser. Alltså vad får du publicera, vad får du använda. Hur du kan lägga ut YouTube-klipp verkar ju helt självklart för väldigt många här säkert. Men också rena rama grekiskan för andra. Men jag tänkte att vi ska titta lite på en startfilm. Så om man kan släcka ner lite grann någon där bak. Så ska vi se lite vad vår vd Erik Fichtelius säger om just den här satsningen. Om man ska förstå någonting, ett komplicerat förlopp, då är det ju så att gestaltning i ljud och bild, i form av en teckning, i form av en filmsekvens, det underlättar ju begriplighet. Alltså radio och tv är väldigt mycket känslomedier, men känslor hjälper ju en att förstå.
Vi har över 10 000 program på svenska gjorda för det svenska utbildningsväsendet. Och det vi är i full färd med att göra det är att öppna upp hela den här skatten. Och då är det här, ja, det är helt enkelt en världsunik skatt utav utbildningsmaterial i ljud och bild. Och kan vi tillgängliggöra den också så att lärarna ser hur, det här hur de kan arbeta med det också utifrån ett ganska teoretiskt perspektiv för att bidra till lärandet. Så kan vi alltså därmed stärka lärarkåren och ge dem det här verktyget som råkar finnas i Sverige på svenska. Arvet som jag lämnar efter mig är märkligt och stort. Fantastiska upptäckter och skatter väntar. Alltså, vi har ju en bakgrund i att göra skolradio. När man liksom sände ut skolradioprogram som det satt vaktmästare och bandade på tandbergbandspelare i vaktmästarbåsen ute på skolorna. Och det har ju skett en del sedan dess. Ja, vi har kopplat in två av våra främsta pedagogiska forskare, professorerna Ulf P. Lundgren och Staffan Selander, och bett dem liksom gå in på djupet i det här. Vad har vi för historia kring lärandets verktyg? Det går egentligen tillbaka till antiken och fram då till dagens klassrumssituation. Vad kan man göra? Vad finns det för hjälpmedel för, ja, det vi kallar då för didaktikens verktyg, historiskt och fram till idag? Bara det själva sättet vi gör det här på är ett exempel i sig själv på hur man kan jobba. Alltså stimulera, ge idéer till hur en duktig lärare kan jobba i ett klassrum. People everywhere sang along with the words, even when they didn't really understand them. Vad är det ni gör då? Ja, dels är det ju två texter utav Ulf och Staffan. Men de presenterar vi på en webbplats där man kan hitta i den här texten på olika sätt. Och till olika avsnitt är då kopplat filmer från UR, men också andra filmer eller ljudavsnitt som är användbara i utbildningen. Det är bilder, det är länkar till andra dokument. Så att det blir liksom en väldigt interaktiv text. Du lär dig dansa flamenco. Du vinner spanska Let's Dance och blir en stor idol i Spanien. Una idola. Är du stolt över satsningen? Jag är jättestolt över det här. Liksom att om vi nu säger att vi vill bidra, att vi ska få en utbildning i världsklass, att vi ska vara generösa, då är det ju jättekul att kunna få det på banan. Och ja, jag är väldigt stolt över det. Ja. Han är väldigt stolt och vi är väldigt stolta för att det är många lärarutbildningar och även skolor som har börjat använda sig av den här webbsajten. Och nu är det er tur att få mer information och få mer användning av de här digitala verktygen. Vi pratar mycket om multimodalitet, precis som Linda gjorde här tidigare. Multimodalitet, är det helt självklart för er som sitter här inne? Det handlar ju då om att lära med hjälp av många olika medel. Att lära multimodalt använder man alla olika sinnen. Man ser ett tv-program, man lyssnar på radio, man använder sig av ett webbspel kopplat till ett program. Man skriver, man läser, man är ute och upplever. Alltså att alla sinnen mer eller mindre är stimulerade. Naturligtvis finns det mycket forskning kring detta och det är det vi då försöker understryka här. Att det här är inget nytt. Den här tekniken och att den har gått framåt, det är ju ingenting nytt. Ulf P. Lundgren talar mycket om att när glasögonen kom, hur många har glasögon upp med en hand? Ja, en hel del. Det var en revolution i sig när alfabetet kom. Det var en revolution, boktryckarkonsten. Och nu är det här med datorn.
datamaskinen. Det finns en hel del att säga om det här, och jag tycker att en röst som är intressant att lyssna till på området är Elsa Dunkels, som är lektor vid Umeå universitet. Det finns även ett klipp här på Didaktikens verktygs webbplats. Så intressant att höra vad Elsa har att säga. Det är helt galet hur långsamt det har gått. Det är exakt samma frågor man pratar om idag som för 15 år sedan när jag började med de här frågorna. Det är en liten förändring har hänt, men alltså 15 år. Det finns barn som har gått igenom hela utbildningssystemet under den här tiden, och det har inte berörts av den här stora förändringen. Utbildningsväsendet borde vara mer öppen för vad elever och studenter håller på med, vad de redan kan, och utnyttja just potentialen hos det här. Och göra det med den kunskap och erfarenhet som vi har. Att eftersom jag är utbildad i utbildning, så kan jag göra så mycket, mycket mer än vad eleverna själva kan. Så du tänker att man kan studera elevernas sätt att lära på fritiden och sen låna de sätten i klassrummet? Mm. Jag tycker att det är egentligen ett krav att vi gör det. Att vi har inte råd att slösa bort de här fantastiska lärandemodellerna som har uppstått. För det är någonting med internet som gör att sättet att organisera kunskap känns väldigt naturligt för människor. Det är som en jättestor tankekarta, istället för att lägga upp det som inom utbildningsväsendet traditionellt har gjort i till exempel alfabetisk ordning. Internet är ju en samhällsförändring, en väldigt stor samhällsförändring, som är i klass med att vi började trycka böcker, som ju då för alltid förändrade utbildningsväsendet också. Och så kommer det vara här. Men då är det frågan, vem tänker vara med och styra den utvecklingen? Tänker vi bara låta det hända så att skolan blir ett spår utanför som är relativt ointressant för både elever och kanske deras framtida arbetsgivare? Eller tänker vi ta tag i det här och försöka bli den här skolan mitt i byn där läraren är någon sorts person som man med förtroende kan vända sig till? Nu är vi inne på UR:s hemsida. Det här är startsidan. Okej, helt ärligt, hur många har varit inne här? Jag gillar uppriktighet. Ni jobbar med folkbildning och inom studieförbund. Då går ni in under vår flik målgrupp, och så går ni in under folkhögskola/studieförbund. Lätt som en blätt. Aha, här har vi grejer till er. Ni kan filtrera i vänsterkolumnen beroende på det ämnet som ni tycker är intressant. Och för att göra lite lätt för mig nu så går jag direkt in på det första programmet som handlar om Kina, som går i sändning just nu. Har jättehöga tittarsiffror. Och då är det kanske någon här som har en studiecirkel i Kina. Eller vad man nu säger. Eller någon som undervisar på folkhögskola. Och då kan det ju vara så här att man tycker att ett program är för långt. Ja. Men från förra veckan så införde vi på UR något som heter klippfunktion. Så då kan man helt sonika gå in på programmet. Skapa sig ett klipp. Kanske bestämma att man börjar programmet här. Kolla nu. Nej, sådär. Här börjar jag. Här vill jag börja. Och så vill jag sluta. Jag skapar en länk till klippet som jag delar med mig själv. E-posta mig. Ja, jag tror att ni förstår. Det är revolutionerande. Jag använder ordet igen. Ni kan alltså klippa ut precis det material ni vill ha. Och sen sista augusti i år så har vi 8000 program som vi har släppt fria, som vi har rättigheter till att ha helt fria på ur.se. Och ni som jobbar med de här frågorna, det är så viktigt att ni vet om det här och kan använda er av alla våra program. Så, det var det jag hade att säga.
Jag träffar flera av er senare idag. Tack så mycket. Tack Fatima. Och Fatima kommer att vara i seminarium nummer 1 lite senare. Funderar du också om jag gav dig och Erik 50 miljoner? Vad skulle ni göra för att fortsätta det arbete ni redan håller på med på Utbildningsradion? Och under tiden du funderar så finns det någon som har en fråga i publiken till Fatima. Ja, här, vi väntar in mikrofonen så att våra sändningar hör vad du säger också. Hallå? Ja. Jo, jag tänkte höra om det finns några lärarhandledningar till de här programmen. Jättebra fråga. Linda talade ju också om pdf-er tidigare. Och det finns en hel del pdf-er. Bredvid programmen så ser man att det står arbetsblad eller studiehandledning eller lärarhandledning. Nu försöker vi gå lite ifrån det och göra webbplatser som är som studiehandledningar istället för att man får det här i handen. Och det är folk kan tycka lite, det är lite skilda åsikter om det där, för det kan vara skönt att ha ett utskrivet arbetsblad. Men ofta finns det till programmen. Och ofta så är det ju faktiskt ni som jobbar i studieförbund som på något sätt har kommit in i våra processer och hjälpt oss skriva de här handledningarna. Så att ni ser en liten ikon i höger, vid högerspalten i programmet. Ja, berätta Fatima, vad skulle ni göra med 50 miljoner? Ja, det är ju på ett sätt en ganska så hypotetisk fråga. Jag har ju haft lite för lite tid nu på... Ja, jag skulle säga så här. Jag tror att fler program skulle släppas fria. Alltså att man inte behöver ha avtal med olika mediecentraler. Utan att de är fritt tillgängliga för alla. Och sen så tror jag att vi skulle göra en ännu större satsning på att skapa en utbildning i världsklass. Alltså att komplettera det utbildningsmaterial som finns. För det är vår roll. Vi ska inte konkurrera utan vi ska förstärka, bredda och komplementera. Finns det någon mer fråga? Publiken? Inte just nu. Tack så mycket. Tackar vi Fatima så jättemycket.